Kasper Jainbrink och Lasseman gör upp, nu ställs de emot varandra. Kasper Jainbrink och Lasseman Larsson har stått bakom varandra i vått och torrt de senaste 30 åren. Men nu tvingas de plötsligt tävla mot varandra. Arvingarna fick sitt stora genombrott år 1993 när de ställde upp i Melodifestivalen med bidraget Eloys. Det gick så pass bra att de kammade hem hela kalaset. I Eurovision Song Contest slutade de på en sjunde plats i tävlingen. Sedan dess har Arvingarna hållit ihop i vått och torrt och karriären går som på räls. Under förra året kunde man se dem i den egna krogshowen i Love Arvingarna som handlar om hur fansen gått i generationer under årens lopp. Men trots framgångarna har det inte alltid varit en dans på rosor. Kasper Jainbrink om bråket i Arvingarna. I en intervju med Aftonbladet berättade Kasper Jainbrink, 53, att det funnits vissa skavigheter inom bandet. Han trodde till och med att det kan ha varit viss avundsjuka inom gruppen riktat mot honom. Det kan det ha funnits. Samtidigt har de låtit mig ta plats eftersom de andra inte varit så intresserade av det. Men jag tog nog för mycket plats och bestämde lite för mycket över alla och det kunde bli dålig stämning. När jag backade från det och släppte fram de andra märkte jag att det blev bättre, sa han då. Runt 2010 stod bandet vid ett vägskäl, de upplevde att deras publik inte kom till spelningarna längre. Samtidigt hade bandkollegorna en djupare kris. Nej, man satte sig i turnébussen och sa knappt hej till varandra och åkte iväg och spelade. Sedan suckade man när man insåg att man skulle ut och spela igen nästa fredag och lördag. Det var inte kul, men vi lyckades vända på det där och idag är stämningen toppen. Idag är stämningen som sagt toppen och i skrivande stund är Arvingarna ute på julturné tillsammans med Linnea Henriksson. Kasper Jainbrink och Lasseman ställs emot varandra. Men trots detta ställs nu två av bandmedlemmarna emot varandra. Det är inga mindre än Kasper och Lasseman Larsson, 51, som tävlar mot varandra i tv-programmet Smartare än en femteklassare. Att ni två vågar er hit. Känns det bra, undrar Marco Markoolio Lehtosalo, som är programledare. Nej, jag är livrädd, svarar Lasseman. Det är lite skrämmande men ändå roligt att vara här, tillägger Kasper. Marco frågar om de ryker ihop ibland. Inte nu för tiden, nu är man äldre och klokare. Kasper och Lasseman förklarar att de har känt varandra sedan 1989 och vet därmed varandras styrkor och svagheter. Lasseman avslöjar då var han tror att han är skarpare än sin kollega. Han tänker inte före han svarar, konstaterar Lasseman.